Jag har anordnat detta och IFLAS och Public Library-sektionens vägnar tillsammans med Elin Galten som är sektionschef på biblioteksutveckling Västland och Peter Björkman som är enhetschef på Umeå stadsbibliotek. Och vi har ett program här idag som ni snart kommer att få ta del av. Vi kommer att mestadels hålla oss till svenska och norska, men vi kommer ha en del där Jeanette ska presentera sitt arbete tillsammans med oss IFLA på engelska då. Och sen kommer vi gå över till svenska och norska. Om ni har några frågor så får ni gärna ställa dem i chatten så kommer vi ta upp dem i slutet. Vi kommer börja med att varje person som deltar här presenterar sig själva och kör sin del av presentationen. Vi har en tid utsatt till 2 timmar, men vi kommer nog inte att hålla på i 2 timmar utan vi kommer vara dryga timmen. Så att ni vet det. Med de orden så tror vi kör igång och vi kommer att börja med då Chan Hong från UNESCO som kommer att köra sin presentation. Välkommen dig att göra det. Chan Hong, welcome in. I'm changing to English now. Done the introduction in Swedish. So welcome to this webinar and it's going to be great to hear your presentation. Thank you, Martin, for giving the floor. Very warm greetings from Paris, UNESCO HQ, and to our colleagues, friends online in Sweden, Norway. My name is Chan Hong, as Martin was introduced. I'm representing UNESCO the Information for All program. And we have long-term partnership with IFLA in formulating this manifesto since the very beginning. So I just go through some slides to show you a picture of how our partnership has been in the past years. I look forward to have more collaboration with all of you. So I'm going to share my screen. It's good. So Martin, yes, we can see you. Thank you. You can see the full screen, right? Yes. Okay, thank you very much. So Information for All program was created in 2001 as the entire objective to support all our 194 member states to build inclusive information and knowledge societies through international cooperation. We serve like a platform policy dialogue and cooperation on those critical issues related to information and knowledge. We are working on 6 priority areas, namely information for development, which means to ensure information being central to all the national development agenda, information literacy, information ethics, information preservation. That's exactly what the Public Library has been doing, information accessibility, multilingualism. I would say that through a new manifesto, we see that the role of public library are really resonating with all our 6 priority areas. We have been running to the 22nd year of IFAB. We are developing the new IFAB strategic plan. I also like to share some new ideas from this strategic plan, which is being under consultation. We are very soon open the public consultation with you all, including IFLA. We are still doing the internal consultation now. We did take aspiration from this new manifesto of public library. We have launched last July with our view to flag the unique strength of the public library as a driving force for education, culture, inclusion, and information. Actually, possible on the UNESCO's mandate. We are also flagged the role of the library and try to raise awareness for all the governments to support, taking their strong support for the sustainability of public libraries and all those information guarding institutions. As I mentioned, that since IFAB was created in 2001, IFLA has been there for a long time. IFLA had a long term partner with not only IFAB, but with UNESCO since UNESCO was created. So we have been working with IFAB through all types of
programs such as in memory of the world, MI funding, through the our project on the multilingualism. You know, last year, you is initiating the international record and promoting multilingualism and protection of the indigenous language. We're also working with ITLA on the digital policy issues through the Internet Governance Forum, through implementing UNESCO Internet Universality and Rome Principles Indicators. And then last but not least, I mean, in the area of media information literacy, ITLA is a member of our MEO alliances that are also working in this area very actively. That's a wonderful memory from last July. As Martin mentioned in your opening, we had launched this new milestone UNESCO IFLA Public Library Manifesto, which has been actually endorsed unanimously by the IFAC Bureau members in July. So we had a wonderful lunch discussion there. And I'm so happy to see just the following a few months of the launch in July, we have seen a number of the high-level activities at the international and national levels, like what you are doing here, are being organized to promote this manifesto. And also we see the translated into so many languages. And now we know that it's available in Norwegian and very soon in Swedish. Now, I also like to show you maybe a bigger picture of what IFAP has been working on the throughout these years. I think our partners, IFLA, can also be expanded to more area. Look, on this slide, you see that we have been working on artificial intelligence. We have a working group on the ethics of information. We are very proactive in promoting UNESCO's recently endorsed the first global instrument on the ethics for AI. I heard from last year Dublin Congress on libraries are also facing the challenge of how to use AI for their public service. We also have the Asian Pacific activity on the enhancing digital competences, as you see. And in this slide, we see, you see our activities on the mother tongue the languages. And we also have the annual conference on information science. We have the scientists together. As I mentioned before, that now we have a brand new project on the Internet Universality to advocate the four fundamental principles on digital transformation, which means a human rights based approach, the open digital transformation, universal access to all. And the governance models will be more open to have an inclusive multi-stakeholder participation. I think this four principles also apply to the work of the public library. And lastly, I'd like to warmly invite all of you to follow and observe and also register your participation to our forthcoming 12th session of IFAP Council meeting, which will take place 21st to 22nd of June. This year. On this meeting, if you go to this website, you can see the list of the documents, including the provisional agenda and the documents on that item on the partners' activities. We also having this IFLA to be present to report on your achievement, your activities, and your roadmap for the future. That's why I think today your activity, this webinar, is very important. It's a very important initiative to implement that for a new manifesto we launched last year. So I do hear more from you, and we are really ready to provide more support and enhance our collaboration with the IFAP reform community. Thank you. Thank you very much. Then I'm going to switch to Swedish again. Jag vet att det kanske var lite problem med ljudet där, har jag förstått på kommentarer. Vi försökte faktiskt fixa med det innan, och det blev det bästa vi kunde göra. Så förhoppningsvis kommer det inte vara samma problem framöver med ljudet. Men vi ber om ursäkt om det var någon som inte kunde höra. Då lämnar jag över
ordet till Jenny Nilsson på Svensk Biblioteksförening. Tack så mycket Martin, och då ska jag försöka få fram min presentation. Ja, jag kommer alltså från Svensk Biblioteksförening där jag är utredare, och för er i Norge så kan jag säga att den svenska och norska biblioteksföreningen är väldigt lika, så att vi organiserar både enskilda medlemmar och bibliotek, och det gäller alla typer av bibliotek. Det där ser lite olika ut på olika biblioteksföreningar. Och just när det gäller det internationella arbetet då, så är Svensk Biblioteksförenings mål att främja långsiktighet och skapande av hållbara strukturer för biblioteksutveckling. Och därför så hellre kraftsamlar vi resurser och engagemang på långsiktiga samarbeten i internationella organisationer och längre projekt än att vi gör mer korta nedslag och stöd. Och när det gäller IFLA just då, så är ju vi medlemmar i alla IFLA-sektioner, och det är då för att kunna stötta de svenska medlemmar vi har som vill vara med i olika sektioner, men det är också för att stötta själva strukturen IFLA. Vi har också resestipendier som gör att det är möjligt för våra medlemmar att få ett stöd för att delta. Och de här medlemmarna som är aktiva i IFLA har också ett särskilt expertnätverk hos oss där man anordnar nätverksträffar och planerar och samordnar och följer upp deltagande publik. Och vår förenings före detta generalsekreterare, för hon har precis slutat, Karin Linder, hon är medlem i IFLAs europeiska division och kommer att vara det fram till augusti när vi får någon ny där. Ja, jag kände att jag ska kanske säga att jag är själv framförallt bibliotekarie i grunden och har jobbat på folkbibliotek den största delen av min karriär. Jag tänker själv att jag vill gärna ha saker och ting i ett sammanhang och se i historiskt vad betyder allt det här egentligen. Så därför fick jag möjligheten här, vilket jag förstås är glad för, att ge en lite bakgrund som jag ser den till manifesten och också till IFLA lite grann. Och IFLA är ju lite barn av sin tid. Man tänker tiden efter första världskriget när Nationernas förbund bildas och man ser en ökad internationalisering, att man vill ha kontakter inom olika områden på ett större internationella sammanhang. Det är också då många nationella föreningar bildas. I Sverige så bildades Sveriges allmänna biblioteksförening, SAB, 1915. Men sen så bildades ytterligare en förening i Svenska bibliotekariesamfundet 1921, som framförallt organiserade personer, bibliotekarier, som arbetade på de vetenskapliga biblioteken i huvudsak. Och den som blev ordförande där var med och bildade det, och också var riksbibliotekarie, var Isak Collin. Och han var en väldigt språkkunnig person och väldigt engagerad internationellt arbete och var med som en av grundarna av IFLA och också dess första president. Sen gick då även Sveriges allmänna biblioteksförening med i IFLA 1930 när den stora konferensen var i Stockholm det året. Eh,
Ja, men om vi nu ska prata manifesten, då är det mer utvecklingen efter andra världskriget man ska titta på. Och den, det trauma som det var globalt och som gav då att man bildade Förenta Nationerna, FN, 1945. Och något som man ju började arbeta med ganska snabbt, det var ju FNs allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna. Och ni får säga till nu om jag pratar lite för fort. Jag ska försöka hålla mig lite norsk-svensk här, men om det är något som heter något annat på norska får ni säga till. Men deklarationen om de mänskliga rättigheterna. De togs 10 december 1948. Och där finns då artikel 19. Som har särskild betydelse för biblioteken. Och den lyder så här då, var en har rätt till åsiktsfrihet och yttrandefrihet. Denna rätt innefattar frihet att utan ingripande hysa åsikter samt söka, ta emot och sprida information och idéer med hjälp av alla uttrycksmedel och oberoende av gränser. Den här är ju den som ligger som en grund för manifesten för folkbiblioteken, och IFLAs alla manifest har kopplingar till de mänskliga rättigheterna. Och där finns ju också de olika konventionerna. Mest känd kanske är barnkonventionen, är som ju egentligen heter FNs konvention om barnets rättigheter. Och de här konventionerna, deklarationerna och förklaringarna är utgångspunkt i IFLAs och UNESCOs manifest. Så att man kan säga att det här legitimerar och sätter biblioteken i ett internationellt sammanhang som då har kopplingar till FN. Manifesten är inte lika starka som konventioner, men de är ändå väldigt starka. Och det, då, efter andra världskriget så pekade UNESCO ganska snabbt ut IFLA som var den organisation som var en expertorganisation inom bibliotek som man lutade sig mot för att formulera de här, det här manifestet, för det var folkbiblioteksmanifestet som kom först. Och om man tänker då på att deklarationen om de mänskliga rättigheterna kom 1948, så är det ju oerhört snabbt som man sätter folkbiblioteksmanifestet. Och här har jag markerat det överst i den här raddan. Det finns, jag tror det har kommit ytterligare något manifest. Och som ni ser är vissa manifest gemensamma mellan IFLA och UNESCO, och andra är IFLA-unika manifest. Och de här manifesten visar ju bibliotekens bredd, betydelse och uppdrag. Och Svensk biblioteksförening översatte och publicerade alla de här 2014 i en samlad rapport som ser ut så här. Och det då knyter an till föreningens mål att stödja biblioteksutveckling och professionell utveckling. Och genom att vi gav ut dem samlat var för att vi ville understryka att de ska ses som en helhet. Och vi vill då att de här texterna, den här skriften, ska stimulera till diskussion och tillämpning av texterna för att bidra till att biblioteken ännu tydligare ska kunna fullgöra sina uppdrag. Sen ska man ju inte glömma att IFLA också formulerar riktlinjer utifrån de här manifesten. Och det är ju något som blir så där kanske mer praktiskt användbart för
jobbet på golvet så att säga. Och det finns då från manifestet och tydliga kopplingar till den svenska bibliotekslagen, och jag skulle gissa naturligtvis även till den norska bibliotekslagen. Och nu har vi ju fått en ny, och det finns då skillnader i den nya versionen. Det har ju kommit flera sedan då 1949. Världen har förändrats mycket. Det senaste är från 1994. Och nu i 2022 års version så finns det nya delar. Men inledningen är densamma, och den har varit ungefär, alltså det är ju språkliga förändringar genom åren, men det har varit ungefär densamma sedan 1949. Och det här är delar av inledningen då. Ja, ni kan säkert läsa det här själva. Men jag ska säga att vi från Svensk biblioteksförening har naturligtvis tänkt översätta folkbiblioteksmanifestet. Men det är så att vi har också på gång ett skolbiblioteksmanifest. Och vi skulle vilja göra en gemensam översättning av bägge de här. Skolbiblioteksmanifestet är godkänt av IFLA, men förväntas godkännas av UNESCO under året här 2023. Så då kommer vi att översätta de bägge och ge ut en ny upplaga av den här bibliotekens internationella manifest. Just för att vi ser det som en helhet också och tycker det är viktigt. Ja, jag ska säga lite. Jag tror att Ola kommer gå in kanske lite mer på detaljer i skillnader, men jag vill bara tipsa om att det finns en bra översikt av de tillägg och förändringar som har skett från då manifestet från 1994 till det som kom förra året. Så jag har lagt en länk här. Jag ska se, jag kan lägga den i chatten sen också, kanske om ni inte får tillgång till den här. Och man kan säga att det är då två huvudområden som har påverkat att de förändringar som har gjorts i manifestet. Och det ena handlar då om hållbar utveckling och Agenda 2030. Och den nya versionen utgår då från att biblioteket bidrar till FNs mål för hållbar utveckling. Den uppdaterade texten länkar samman nyckelaspekter av bibliotekens uppdrag inom områden som rör information, läskunnighet, utbildning och kultur för att bygga mer rättvisa och humana och hållbara samhällen. Men det handlar då också om folkbibliotek i kunskapssamhället. För om man tänker sig 1994, det var ju ungefär året när World Wide Web började få den där riktiga spridningen. Så det var ju kanske lite olyckligt att det kom just då, för det har påverkat folkbibliotekens arbete så där väldigt mycket. Och man skriver då att sätten på vilka människor får tillgång till och använder information har utvecklats. Det uppdaterade manifestet speglar folkbibliotekens roll i att möjliggöra kunskapssamhällen genom att hjälpa alla i samhället att få tillgång till, producera, skapa och dela kunskap. Uppdateringen betonar att biblioteken stödjer sunda kunskapssamhällen genom att tillhandahålla och möjliggöra skapande och delning av kunskap av alla slag. Så det är lite mer om användarens eget skapande, egen produktion än i det förra. Och det inkluderar också förstås då ökat fokus på digital tillgång till information och material.
och hur man kan stötta användarna att använda detta. Och det gäller också då ett ökat fokus på juridiska frågor relaterat till åtkomst. Ja. Och vi hade ju lite frågor här som vi ska diskutera mer. Jag ska bara dra lite snabbt som jag ser det. Internationellt, hur kan man använda manifesten? Ja, det ger ju en gemensam utgångspunkt för diskussion. Nu sitter vi här och pratar med varandra framöver mellan Sverige och Norge och även i andra sammanhang naturligtvis, att man har någon sån beskrivning av vad folkbiblioteksarbetet är. Och då även den här viktiga kopplingen till FNs arbete. Och det kan möjligtvis den här förändringen vara en möjlighet att påverka i till exempel upphovsrättsfrågor. Nationellt då, manifesten kan tydliggöra folkbibliotekens uppdrag för beslutsfattare. Som sagt så har det påverkat bibliotekslagen, men från föreningen där vi svarar på mycket utredningar och så ser man ju att man använder ju även manifesten och faktiskt också riktlinjerna. För att ta inom ett annat område, vi har haft en utredning om skolbibliotek i Sverige som har varit väldigt omtalad, och där tar man med då riktlinjerna från IFLA som bygger på manifestet som en av de grunder man använder. Så att det kan alltså vara användbara för påverkan på utredningar och så i remissvar. Ja, och också då nationellt arbete där man då tar upp Agenda 2030. Då är det ju tydligt och lätt att hävda att biblioteken ska vara representerade när UNESCO då har pekat ut biblioteken som en viktig aktör. Lokalt finns det användning där. Manifesten då kan ju tydliggöra folkbibliotekens uppdrag för beslutsfattare. Användbart då till exempel i biblioteksplaner. Och även där kan man använda dem som påverkan på politiska beslut. Att utgå från vad man skriver i manifesten och riktlinjerna skulle jag vilja säga. Och i kommunalt arbete med till exempel hållbarhetsfrågor så kan man ju också hävda då att biblioteken ska vara representerade. I det nya manifestet så är ju både MIK och digital delaktighet väldigt tydligt nämnt som uppdrag. Så det kan man ju använda också för att visa vad är bibliotekens uppdrag och vad behöver man då resurser till och vilken kompetens behöver man för att kunna leva upp till detta. Och professionen som sig då, så tycker jag ju att manifestet trycker på bibliotekens uppgift för MIK och digital delaktighet. Och det är ju något som kan sätta fokus på just vad professionen kan bidra med. Utvecklingen av professionen för att bättre motsvara förväntningarna på bibliotekens roll för medborgarnas egna skapande och medborgaren som producent. Där får man kanske tänka, vad behöver vi för kompetensutveckling för att kunna leva upp till det? Och jag ska säga då också för professionen att det är fortfarande tydligt när det gäller bibliotekens betydelse för ökad litteracitet. Så att det har inte alltså läsfrämjande, läskunnighet, det är väldigt understruket fortfarande. Ja, som sagt, det här kommer att komma från oss då när vi har fått skolbiblioteksmanifestet. Skulle det dra ut på tiden av någon anledning att skolbiblioteksmanifestet dröjer, då gör vi en separat översättning av folkbiblioteksmanifestet också. Ja. Tack för mig.
Tack så hemskt mycket för en jättefin presentation. Då återkommer vi sen till dig när vi kör igång diskussionen. Då vill jag välkomna Vidar Lund från den norska biblioteksföreningen. Yes. Välkommen. Ursäkta Martin, kan jag bara flika in? Vi har fått lite i chatten här. Så jag vill, jag kommer att switcha till engelska en snabbis här. First we want to welcome Lilia Propopenko from Ukraine that have joined the webinar and have a question about the procedure of the translation of the manifesto. I don't know if anyone knows the correct way to get an official translation of the manifesto. Well, we have translated many manifestos earlier and also guidelines, and IFLA has quite good information at their website how to do this, and it's a good question because it's formalized how you should do this, so I so look it up at the IFLA website. Yes, I will try to provide a link in the chat for Lilia and others. Yes, tack Martin. Tack Peter för det inspelet. Bra uppfångat. Då så välkomnar jag Vidar Lund från Norska biblioteksföreningen in i... Välkommen! Tack för det, tack för det. Och hallå till alla i Skandinavia och Norden. Jag ska pröva att snacka sakte. Vi har en lite speciell dialekt. Så kanske vi ska... Kanske man tar en skavlan och svorskar lite. Vi får se. Jag heter alltså då Vidar Lund, ledare i Norsk Bibliotekförening. Min bakgrund är att jag är folkbibliotekar. Jag har varit bibliotekschef i olika folkbibliotek i Norge, i norr, i sørvest och i mitt. Och nu då ledare i Norsk Bibliotekförening på tredje året. Så jag har varit bibliotekschef lokalt och regionalt sedan 2003 på i Norge. Och bibliotekutdannad från Oslo Met universitetet. I tillägg till att vara ledare i Norsk Bibliotekförening så sitter jag i Management and Library Association sektionen i IFLA. Norsk Bibliotekförening är ju engagerad internationellt både i IFLA och den europeiska organisationen EBLIDA. I tillegg så har vi et godt nordisk samarbeid, der både svenske, danske, finske og islandske bibliotekforeninger. Og for tiden så har vi også et EØS-prosjekt med tjekkiske bibliotekforeninger, Zdruk, som er et spennende tilvekst i vårt internasjonale arbeid. Mitt innlegg vil legge vekt mest på... UNESCO IFLA sitt folkebibliotekmanifest sin funktion, virkning, mulig effekt for norske forhold. Jenny har jo hatt en veldig god sammendrag og gjennomgang av den bakgrunnen og historikken. Og som jeg bare kan slutte meg til. Og jeg vil snakke litt om folkebibliotekplanlegging i Norge. Som i Sverige så har jo vi folkebibliotekplanlegging både på nasjonalt og regionalt og lokalt nivå. Vi har Nasjonalbiblioteket som en utøver av staten sin politikk på folkebibliotekfeltet. En nasjonal bibliotekstrategi som stimulerer folkebibliotek og fylkesbibliotek, lensbibliotek til ulike satsinger. Gjennom nasjonale tilskudd så påvirker man lokalt og regionalt arbeid. I tillegg til at man selvsagt har lovgivning nasjonalt, man deler ressurser gjennom nasjonalt og koordinerer ulike tjenester. Et fjernlånsnettverk, for eksempel. Regionalt så tidligere hadde man jo regionale bibliotek med egne samlinger, bøker. Det har man ikke lenger. Nu är allt av böcker är på lokalt nivå, så de regionala enheterna jobbar med planläggning, utveckling, digitala tjänster och koordinering. Men lokalt, det är ju det lokala att det sker
Det der man gir tjenester til folk. Det der man har fysiske folkebibliotek, aktiviteter, program. Det der man forverkeliggjør den ideen bak folkebiblioteket, det gjør man jo lokalt. I 357 kommuner som vi har i Norge. Og vi fikk jo en revidert folkebiblioteklov i 2014. Og jeg har sett litt på forarbeidet til den loven. Det kom en stortingsmelding i 2008-2009, som mye av bakgrunnen for denne loven. Det det siste gang jeg har sett at IFLA sitt folkebibliotekmanifest fra 1994 brukt aktivt i norsk politikk. Der i 2008-2009 det en referanse til IFLA sitt folkebibliotekmanifest. Siden det ikke nevnt, så vidt jeg har klart å se. Og det tror jeg handler mye om at 1994, som Jenny sa, det egentlig året før World Web slo igjennom. Utrolig mye som skjedde på det 15 årene fra 1994 til 2008-2009. Og at da var det rett og slett ikke så aktuelt lenger, og i hvert fall ikke etter. Så det en veldig kjærkommen oppdatering av manifestet som har kommet nu med vekt på det digitale. Og så har man jo det at jeg tror kanskje litt så felles i Skandinavia, er jo det at man har egentlig ganske gode lover om folkebibliotek og bibliotek generelt, sammenlignet med mange andre land. Så dermed har man kanskje ikke sett behovet for å rettferdiggjøre sin funksjon i internasjonale dokument, fordi at ja, men vi har jo en tradisjon, vi har en funksjon, vi har en utvikling, så dermed har man ikke sett like stort behov for å se på det internasjonale. Det tror jeg faktisk. Hvis vi ser på den norske folkebibliotekloven fra 2014, så legger jeg vekt på at det skal være gratis, opplysning, utdanning, kultur, bøker, andre medier, møteplass, offentlig samtale, debatt, altså demokrati, kvalitet, man skal gjøre det kjent med et nasjonalt biblioteksystem. Så det er tatt vare på den norske bibliotekloven. Men hvis man da skal se på det nye manifestet og finne en relevans, så tenker jeg at UNESCO, sammen med en del andre FN-organ, UNICEF, høykommissæren for flyktninger, det her organet har ganske høy status i Norge. Og det å ha et idealbilde. Ibsen skrev om den ideelle fordring, altså at man har en slags ideell, en utopi, noe å strekke seg etter i et sånt manifest, det har absolutt en verdi. Og særlig når vi ser at i Norge så vi har ganske mange små kommuner. Av de 357 kommunene så er det 70 som har under ett årsverk, under en stilling i biblioteket, mindre enn en stilling i biblioteket i 70 kommuner, som da skal forverkeliggjøre det her målet i manifestet og i lovgivning og formålet, så får vi et veldig stort strekk i laget. Det er enormt skillnad mellom norske kommuner og mellom norske fylke også, om hvilket nivå man har på bibliotektjenester. Og at man da kan bruke manifestet som som argument i arbeidet for bibliotek lokalt, både internt i kommunen og politisk, det tror jeg er ganske klart. Og det hjelper at det er aktualisert gjennom styrking av det digitale i manifestet. Så potensialet er at det kan brukes mer som grunnlag for politikkutvikling på alle nivåer. Det sier ganske mye om hvilke tjenester og retter folk bør ha til bibliotektjenester, og hva en som bruker seg kunne forvente av sitt bibliotek, og at det er
den måten vi kan bruke det på her I Skandinavia, tror jeg. Altså, vi har på mange måter det samme målsetningene I våre nasjonale lover, men det at det også en internasjonal forventning om det samme, gjør at en får en sterkere rettferdiggjøring. Så det så det tror jeg mye av grunnlaget for hvordan vi kan bruke manifestet og operasjonalisere manifestet I Norge. Så langt så har vi omsatt det til bokmål, nynorsk og nordsamisk. Og nordsamisk kan jo være aktuelt for våre svenske og finske I det nordsamiske området også. Så det jo bare å bruke. Det tror jeg mine ord så langt. Takk. Tack så hemskt mycket. Då vill jag välkomna in Ola Pileroth till konversationen. Välkommen. Tusen tack. Det är roligt att vara här tycker jag. Jag kanske bara inledningsvis ska säga någonting. Jag är alltså professor I biblioteks- och informationsvetenskap vid Bibliotekshögskolan I Borås I Sverige. Och jag tror, detta är ett område som intresserar mig, men samtidigt ska jag säga att jag ägnar mig åt forskning om många olika inslag I vårt breda ämne. Folkbiblioteksfrågor är ett av de områden som jag engagerat mig I och inte minst så har jag varit intresserad och är fortsatt intresserad av sådana frågor som handlar om de som är nya I Sverige och deras möjlighet att finna sig till rätta genom biblioteken. Med stöd av bibliotek, alltså nyanlända och bibliotek och så. Men jag är också väldigt intresserad av folkbibliotekariers, eller bibliotekariers generellt, bibliotekariers arbete. Man kan ju ha en föreställning om att man utbildas till bibliotekarie och därefter vet man allt man behöver veta och så börjar man på bibliotek och så jobbar man där hela sitt liv tills att man tröttnar på det. Men så inser vi ju alla att det inte riktigt förhåller sig utan man är ju med nödvändighet liksom kontinuerligt I något slags lärande. Och det där är en fråga som jag intresserar mig för. Hur gör man för att ta reda på sånt som man behöver veta för att kunna göra ett bra jobb? Jag kommer återkomma till det. Men jag ska för övrigt också säga att jag har ju i mitt tidigare yrkesliv så var jag bibliotekarie I 15 år ungefär. Huvudsakligen på högskolebibliotek men inledningsvis på folkbibliotek. När jag lämnade bibliotekshögskolan 1989 tror jag det var, möjligen 1990. Då hade jag en väldigt klar bild av att jag ville jobba på folkbibliotek med litteraturförmedling. Särskilt gärna ny svensk skönlitteratur och poesi. Och så plötsligt så var jag kontaktbibliotekarie på en ingenjörsvetenskaplig institution på en högskola. Så att jag har liksom gjort många olika grejer. I detta anförande som jag kommer att hålla utan någon PowerPoint-presentation så kommer jag att framförallt uppehålla mig vid manifestet, men jag kommer avslutningsvis också att hänvisa till en studie som jag arbetar med för tillfället som just handlar om den här frågan om hur ser det egentligen ut på de svenska folkbiblioteken när det gäller möjligheterna att hålla sig ajour, uppdaterad och omvärldsbevaka. När det gäller, ja men nu förresten, en sista sak. Jag tror ju egentligen att en anledning till att jag blev inbjuden hit det var nog för att jag gjorde mig skyldig till en rubrik I biblioteksbladet I 2022, I augusti någon gång, där det stod någonting om att en forskare, det var jag det, tyckte att det var en luddig uppdatering av manifestet om folkbibliotek. Då blev jag väl lite intressant för det här webbinariet kanske. Hur som helst, jag vill prata om manifestet. Och jag kan berätta att det har ju lett att mina förberedelser har ju lett mig in på alla de manifest som jag har hittat, det vill säga 1949, det Jenny hänvisade till. Sen så kom det en revidering 1972 och en 94 och nu då 2022. Jag är osäker på om det har kommit någonting däremellan, men jag tror inte det faktiskt. Och jag vill prata om det dels till sitt innehåll, alltså manifestet från 2022, den senaste revideringen och dess form. Men jag vill också säga någonting om vad jag tror om dess potentiella liksom, användning eller funktion då. Och jag har suttit och antecknat här nu när både Jenny och Vidar har pratat och inser att det finns
goda möjligheter till en fortsatt intressant diskussion här sedan. Men bara någonting kort då om det här med manifestet. Manifestet som genre. Det är ju ett gammalt latinskt ord, ordet manifest. Och när man slår upp det så får man veta att det har att göra med tydlighet. Att tydlig, uppenbar, öppen programförklaring. Det är liksom dess latinska etymologi då. Att texten ska vara tydlig, uppenbar och öppen. Och jag kan redan inledningsvis konstatera här att den senaste revideringen då, den vill jag nog hävda att den lite grann frångår den här idén om att vara tydlig, uppenbar och öppen. Jenny konstaterade här att inledningen är likadan som den var 1994, men riktigt så är det inte. Första stycket är likadant, men sen kommer det till grejer. Och jag har försökt att sammanfatta sådant som jag uppfattar som nytt då, i jämförelse med 1994 års manifest. Vi kan bara konstatera det att plötsligt hade jag 3 sidor i min hand. När jag tittade i 1994, då hade jag 2 sidor i min hand. Det som särskilt har tagit ut, där man liksom har använt mer utrymme, det är den här punktlistan som handlar om bibliotekets uppdrag då, eller det som det står, Missions of the Public Library. I 94 års manifest så presenterades de här uppdrags, det som är uppdragen då i 12 numrerade punkter som omfattade 134 ord. Jag ska inte vara liksom ärkepetig här, men det var 134 ord. Och i 2022 års version så hittar vi 11 onumrerade punkter som då behöver 286 ord för att säga det som ska sägas. Och det här är spännande. Jag noterade att Jenny pratade om att bibliotekets uppdrag, att manifestet visar på bibliotekens bredd, betydelse och uppdrag. Och det är ju helt riktigt, vi är i en tid då det liksom blir allt mer på något vis som biblioteken förväntas sörja för, tror jag. Och det kanske speglas då i att manifestet blir mer detaljerat och att det sväller och blir större. Men som sagt var, det som jag uppfattar som nytt då i manifestet, det är egentligen 4 punkter. Och framförallt så, eller inledningsvis då, så handlar det sådana tillägg. Jag har liksom gått igenom dem och parallellt läst dem och så ser jag vad fanns med. Vad finns med nu och vad som inte fanns med tidigare. Och i det som finns med nu men som inte fanns med tidigare så ser jag en större betoning av frågor kring inkludering och deltagande. Det uttrycks i sådana fraser som civic participation och local communities included in decision making. Det talas om marginalized groups och indigenous people. Så att det uppfattar jag som ett liksom ganska tydligt tillägg eller komplement till den tidigare versionen. Sen har vi också en annan betoning som jag tycker mig kunna konstatera och som jag beskriver i termer av vetenskaplighet och vetenskaplig information. Jag tror att det korresponderar lite grann med det som Jenny pratade om som folkbibliotek i kunskapssamhället. Att det liksom kommer fram då i att det i det senaste manifestet betonas att det ska finnas access to scientific knowledge such as research results and health information. Helt enkelt har jag noterat att det förekommer 4 förekomster av ordet scientific i den senaste versionen. Det fanns inte med i den tidigare överhuvudtaget, möjligen en gång faktiskt. Och sen har vi då det här med hållbar utveckling som är ett nytt inslag. Och jag skulle nog vilja påstå att särskilt i relation till hållbar utveckling så ser jag den här otydligheten som jag antydde när jag hänvisade till vad ordet manifest faktiskt betyder. Därför att min uppfattning är ju att alltså jag har ingenting emot att man ska arbeta med hållbar utveckling. Jag tycker tvärtom att det är en bra sak. Men jag tror att det kan kännas övermäktigt när det i manifestet dikteras eller föreslås att detta är någonting som biblioteket ska arbeta med utan att det ges några direkta exempel på hållbar utveckling. Min egen uppfattning är ju den att biblioteksidén i sig själv är grundad i en av de 3 pelare som man ofta hänvisar till när man talar om hållbar utveckling, nämligen den sociala
den sociala hållbara utvecklingen. Biblioteket är ju en mötesplats och länkar ihop människor. Jag tror samtidigt att biblioteket kan vara en aktör när det gäller hållbar utveckling, när det handlar om ekologisk hållbar utveckling. Därför att det bygger så mycket på en lånekultur, kan vi väl kanske kalla det helt enkelt. Men det är lite luddigt då, för att citera mig själv från augusti 2022. Sen så jag noterade då, jag gick tillbaka till den artikeln som Martin Röshammar, tror jag han hette, skrev om, utifrån intervjun med mig om uppdateringen av manifestet. Och då noterade jag att ordet marknadifiering var med tidigt i hans artikel. Och så tänkte jag, men vad menar jag med det egentligen? Men det kan nog ha att göra med det som jag nu då formulerade som min fjärde punkt, som jag uppfattar vara ett liksom nytt inslag då. Och det har att göra med, som jag uppfattar, en betoning av individen snarare än ett kollektiv då. Det tycker jag själv är lite problematiskt faktiskt. Ett exempel på en sådan passage som har ändrats när det gäller detta är för övrigt också en passage som vi har blivit uppmuntrade i chatten att diskutera vidare då. Men jag läser då att i 1994s version så handlar det om att biblioteket ska bidra till the fostering of peace and spiritual welfare through the minds of men and women, or women. Medan det nu då handlar om individual fulfillment of peace and spiritual welfare through the minds of all individuals. Jag uppfattar det liksom en slags tyngdpunkt här på det individuella. Så att det är mina liksom övergripande iakttagelser när det gäller skillnaderna då till innehåll, men också i viss mån till form. Sen kunde jag inte låta bli heller att då gå tillbaks till 49, 72, 94 och 2022 för att jämföra lite grann vad det står om det här med huruvida biblioteket ska vara tillgängligt avgiftsfritt för alla. Och jag förstår att det är en komplicerad tid vi lever i, därför att det måste med nödvändighet tas ut vissa avgifter i bibliotekets utbud, föreställer jag mig. Men jag tycker det är intressant att se att det 1949 stod att det skulle vara open for free use on equal terms to all members of the community och så vidare. Och i 72 års upplaga så står det att det ska vara no direct charge should be made to anyone for its services. Men i 94 ändrades någonting och den ändringen har tagits med in i 2022 års version där det står att the public library shall in principle be free of charge. Det är ingen käpphäst för min del, men jag tycker det är värt att notera. Faktum är, när det gäller min sammanfattning av hur jag uppfattar, och nu är det så att jag har ju uppfattat min roll här som en, att jag ska vara kritiskt gnetig och liksom krångla med dokumentet. Och då, om jag ska sammanfatta mitt krångel, så skulle jag vilja hävda att jag uppfattar att betoningen aningen för mycket ligger på information och någon slags normativ ton som handlar om det här med folkbiblioteket i kunskapssamhället. Och jag tycker att det sker då på bekostnad av kultur, bildning, nyfikenhet och rekreation, som jag tror är inslag som människor uppfattar, associerar med folkbiblioteket. Och jag tror att vi ska liksom spinna vidare på och smida på det hjärnet aningen mer än vi riskerar att då inte göra, om vi då betonar det här med att människor ska utveckla kunskaper på det här viset som det framträder. Låt mig nu säga någonting om användning, alltså manifestets funktion och potentiella användning. Jag tror ju då bland annat att i och med att det har blivit mer detaljerat och rikt på innehåll, vilket då inverkar på tydlighet i texten, manifestet har blivit mindre manifest. Så det inverkar ju på den möjlighet att använda manifestet så som jag tänker mig det. Alltså det fanns en fråga som vi som är med och diskuterar här nu fick att förbereda oss inför, och den frågan den formulerades som how does the manifesto affect the profession and public library institution? Alltså hur påverkar manifestet professionen och biblioteksinstitutionen? Och jag tror att det finns en risk att den frågan behöver besvaras lite gnälligt, lite negativt.
För att jag tror att det riskerar att framstå som lite plottrigt och vissa avseenden otydligt och kanske också överväldigande. Det är bra å ena sidan att visa på en bredd, vilket manifestet gör när det gäller bibliotekets potential och uppdrag och arbete. Men det kan också vara, jag tänker på de som vi där pratade om, de ensamma bibliotekarierna på de små bibliotekerna i Norge. Även om vi där framställer det som att det kan vara bra att ha ett kraftfullt redskap i sin hand att luta sig emot och hänvisa till, så tror jag som sagt var att det kan finnas en risk att man uppfattar det som överväldigande. Nu vill jag runda av med att göra tre, tror jag det blir, hänvisningar till den här en pågående studie då, som jag tillsammans med min kollega Jenny Lindberg här vid Bibliotekshögskolan i Borås arbetar med. Vi har haft ut en enkät till alla svenska folkbiblioteksmedarbetare. Nu har vi stängt enkäten. 800 svar har vi fått in ungefär. Och vi har ställt ganska många frågor. Och en fråga vi ställde och som jag kom att tänka på när jag arbetade med den här frågan om manifesten. Det är den frågan som lyder: har du inom ramen för din tjänst avsatt tid för kompetensutveckling såsom läsning eller informationssökning? Jag tänker mig att läsning och informationssökning är sånt man ägnar sig åt när man nosar reda på manifestet. Och då konstaterar vi här då att en majoritet har ju inte det. Och det kan möjligen betyda att det i första hand kanske inte är ett biblioteksmanifest man letar upp. Och att jag säger så, det stärks ju av därför att vi har också en annan fråga med som har att göra med: om man nu då försöker att förkovra sig och uppdatera sig, ägna sig åt omvärldsbevakning, vad är det då man tittar på? Vad är det man letar upp? Vad är det för kanaler man följer? Och då har vi gett en lång rad olika förslag i vår enkät. Och ett sådant förslag är följande påstående: jag uppmärksammar kontinuerligt och tittar i rapporter och andra publikationer som ges ut inom bibliotekssektorn. Till exempel rapporter utgivna av den regionala biblioteksverksamheten och Svensk biblioteksförening. Och tyvärr är det ganska få som väljer att uppmärksamma just den kanalen eller det spåret. Och det är 41% av de här som har fått möjlighet att uttrycka sina erfarenheter och vanor och rutiner säger att det är någonting de kollar på. Jag blev ju själv väldigt ledsen också när jag i anslutning till detta kunde konstatera att hålla koll på forskningspublikationer och studentuppsatser som jag vill att man ska göra på biblioteket, det gör man i ännu mindre grad. Men det kan vara, jag tror att det är en sån här iakttagelse som kan på något vis kasta ljus på hur man på biblioteket är ganska strängt upptagen med alla sina vardagliga sysslor, som innebär att man har mindre tid än vad man hade önskat att få lov att förkovra sig. Jag ska avslutningsvis säga jag har en sån här fråga till som jag bara vill föra på tal i anslutning till detta. Och det är frågan om hur mycket tid under en arbetsvecka ägnar du sammantaget åt att hålla dig uppdaterad och för att ta reda på sådant du uppfattar att du behöver känna till för att utföra ditt arbete. Och där fanns det tre alternativ, nämligen mindre än 3 timmar, mellan 3 och 6 timmar och mellan 6 och 9 timmar. Eller mer än 9 timmar. Det var ju 4 alternativ för övrigt. Under alla omständigheter så är det så att 68% svarar här att jag har mindre än 3 timmar ägnar jag åt att hålla koll på min omvärld. Och jag hoppas att ni förstår att min poäng här då är ju att i kombination med ett lite snårigt och fylligt, förvisso spännande och intressant och inspirerande dokument av det slag som vi nu diskuterar, så är den här bristen på tid och upptagenheten vid det vanliga vardagliga arbetet sådant att jag tror att man, eller jag inte bara tror, jag tycker mig kunna konstatera redan också av våran studie att de dokument som ligger närmast till hands att så att säga ha ett nära förhållande med, det är de lokala biblioteksplanerna och på ett övergripande plan bibliotekslagen som finns som en trygghet som man liksom kan luta sig mot. Men tyvärr är jag benägen att påstå att dokument av detta slag som så att säga kommer uppifrån och lever ett liv på en internationell nivå, de är lite längre bort från biblioteksvardagen. Ja, det var ju lite deppigt att jag slutade i det här konstaterandet, men samtidigt så vill jag säga att jag har uppskattat att få ta del av manifestet och jag ser fram emot att fortsatt prata om det.
Ja, tack så hemskt mycket. Väldigt intressant. Både det här sista anförandet av dig, Ola, men också alla presentationer och inlägg vi har hört. Jag tänker att vi ska fortsätta diskussionen. Jag vet inte, Peter, vill du komma in med, har du något från chatten eller från... Ja, väldigt kort kan jag säga att Mikael Böök och Anders Eriksson poängterar det här med fred och hur fred figurerar i det nya manifestet, att det finns ändringar från tidigare skrivningar kring världsfred och liksom det som Jenny är inne på också med här traumat efter andra världskriget, att verkligen skriva in det här att undvika fred och att det nu är mer liksom betonat på individen, peace of mind. Och där ges också en del konkreta förslag på vad IFLA skulle kunna göra. Exempelvis upprätta partnerskap med ICAN, internationella kampanjen för avskaffande av kärnvapen, och stöd FN-avtalet om ett kärnvapenförbud. Så det var lite kommentarer från chatten. Jag kan väl lägga till en kommentar eller en iakttagelse som kom där, som kom här bland frågorna från Elisabeth Rundqvist, som då har läst 287 kommunala biblioteksplaner, och det är mycket vanligt att koppla planerna till manifesten. Det citerar jag då från Elisabeth, främst folkbiblioteksmanifestet. Som internationell riktlinje har det stor betydelse på det lokala planet. Jag tänker mig, det var ju... Och du var inne på lite liknande frågor, Ola. Om ni tänker på det, tror ni att det är så att det används i vardagen runt om i Norge och Sverige? Eller är det snarare så att det är någonting som man hänvisar i dokument på ledningshåll för att legitimera eller för att få en mer, jag menar, att ge det en tyngd? Har ni några reflektioner kring det? Ola gick upp handen direkt. Ja, jag vill understryka att jag tycker att det är betydelsefullt att vi har fått ett reviderat manifest, och jag tror, min erfarenhet utifrån, jag har också beforskat biblioteksarbete på regional nivå, och jag tror att det är ett väldigt bra exempel på en typ av bibliotek och en typ av biblioteksinstitution där det här har stor betydelse, och att där jag tror att det kommer att användas och uppmärksammas och ligga till grund för strategiskt arbete i form av att försöka stödja de lokala biblioteken. Men jag vidhåller den uppfattning som jag gav uttryck för en stund sedan, nämligen att jag tror att det kommer att vara svårt för det här dokumentet att leta sig in i de allra flesta folkbiblioteken, kanske i synnerhet de små folkbiblioteken. Jenny? Ja, alltså det är ju det där att använda det precis i dagliga arbetet är det kanske inte frågan om, men just för att det tas in i planer och därigenom blir det delar av vilken verksamhet man är inriktad på, att till exempel att jobba med digital delaktighet blir liksom ett tydligt uppdrag. På det viset påverkar det. Sen jag började ju min presentation med att det känns bra att sättas i ett sammanhang. Känslan av sammanhang är väldigt viktigt. Och det är som den här gamla historien ni vet om mannen som kommer till ett ställe där man bygger en katedral, och där står två stycken och hugger sten. Och den ena frågar han då, vad gör du? Jag hugger sten. Och den andra säger, vi bygger en katedral. Och det är lite den känslan i det dagliga arbetet. Och det kan ju låta kanske lite överspänt eller något sånt, men jag tror att det är viktigt att man känner att det här är en del i ett stort arbete. Sen vill jag bara svara Ola där, att jag sa att det var delar av inledningen som var densamma. Och jag är egentligen så att jag håller med Ola i mycket, för att jag tycker att det är lite mindre stringent som det är nu. Och det är synd, för att det gör också att man
Det är det där mer detaljerade ska komma i riktlinjerna, så att säga. Och det är jätteviktigt att de blir bra formulerade och de inte blir alltför storordiga utan att det är tydlighet. Jag vill bara lyfta en sån riktlinje, och det är den som är för barnbibliotek. Men där går man ner till och med på att det ska vara god belysning på barnavdelningen. Det kan vi i den här mer privilegierade delen av världen tänka, men oj, varför pratar de om det? Men det är otroligt viktigt att det står, att man kan ha med sig det i länder där det kanske inte alls är självklart att man får en god belysning i biblioteket. Och det här då med möjligheterna för bibliotekarier att få kunna orientera sig, ha en omvärldsorientering, det är ju verkligen problematiskt. Och där kan man ju se igen då riktlinjer, nämligen de från sektionen som jobbar med professionell utveckling. I de riktlinjerna så står ju till och med en procentsats hur mycket som ska satsas på fortbildning. Och där gjorde Biblioteksbladet för några år sedan en undersökning bland Sveriges kommuner, och de hamnar ju väldigt under den här gränsen. Där det istället då ser ganska bra ut på forskningsbiblioteken. Så det där är ju en orättvisa som är väldigt viktig att ta tag i och att vi sätter ljuset på. Jag vet inte om du räckte upp handen igen, Ola, eller om du... Ja, jag gjorde det. Jag tar tillfället i akt. Och jag ville nämligen föra på tal en sak som lite vagt anknyter till det som Jenny nu nämnde. Nämligen betydelsen av utrymme då för kompetensutveckling eller professionell utveckling och så. Det är en sak som är viktig, och det är det som vår pågående studie handlar om då. Men jag talade ju om att jag uppfattar att det här med vetenskaplighet eller biblioteket i kunskapssamhället har tagit större utrymme än i den tidigare versionen. En sak som jag inte nämnde, men som jag gärna vill ta tillfället i akt att nämna, det är ett annat nytt inslag i 2022 års manifest. Och det är en passage som gör mig glad på ett sätt, men som gör mig lite irriterad på ett annat. Det är den som säger att ongoing research should focus on evaluating library impact and collecting data. Statistical data should be collected long term och så vidare. Och jag välkomnar ju naturligtvis, för jag talar egen sak här som forskare, att vi eftersträvar en vetenskaplig granskning av våra bibliotek. Men jag besväras ju då, det som gör mig lite irriterad är ju att det talas om evaluating library impact. Jag tycker inte att det handlar bara om utvärdering, jag tycker att det handlar om att förstå och möjliggöra förbättringar. Det kan naturligtvis utvärderingen leda till, men jag hoppas att ni uppfattar skillnaden i nyanser här när det gäller att studera och att utvärdera. Och sen tycker jag dessutom att det är väldigt värdefullt med en genomtänkt kontinuerlig datainsamling, alltså statistical data här då. Men det finns också stora behov av kvalitativa data, så att jag vill ta tillfället i akt att föra detta på tal. Jag tänker, det finns såklart mycket man personligen också skulle veta i sin roll som bibliotekschef här, men jag tänker jag vill främst ge utrymme till våra talare här i det här webbinariet. Så jag tänker mig, är det något som ni, Jenny, vidare eller Ola hörde från varandra som ni skulle vilja kommentera utöver det som ni redan har gjort, som ni började tänka på när ni hörde de andra presentationerna? Vidare? Jo, en kommentar til Ola sin kommentar om de små bibliotekene. At jeg tror også at det kan være et problem at man blir, hva som kaller det, avmektig. Når man sitter ensam på et bibliotek, og så skal du jobbe med låne ut bøker, og du skal ha arrangement, og så skal du tenke samtidig de store tankene av en høyere himmel. Og da tror jeg at det gjennom eksempelet til gjennom med om den bygge sten eller bygge katedral er veldig viktig som en motivasjon.
sina dagliga arbeten när man är på en när man jobbar ensam, man driver självledelse. Det och då kan det här manifestet vara en hjälp om man har ett problem med att bygga katedral och inte hugga sten. Och så är det intressant, jag ser i chatten här Elisabeth Rundqvist som har inte en fråga men en iakttagelse som har läst kommunala biblioteksplaner i Sverige där det är mycket vanligt att koppla sina planer till manifesten. Och det tror jag kanske är skillnad mellan Norge och Sverige faktiskt. Och det ser man har vi kanske sett i den här diskussionen som har gått i IFLA det sista året att en diskussion har gått väldigt högt i Sverige och inte så högt i Norge. Och jag tror det är kanske en skillnad mellan Norge och Sverige akkurat där på hur stor grad man klarar att koppla det internationella med det nationella i det dagliga. Så jag tror det hänger samman. Mm. Intressant. Sen finns det också, jag tänker mig också den aspekten av att om någonting står med i en biblioteksplan som i sin tur lutar sig mot ett folkbiblioteksmanifest som i sin tur påverkar medarbetares möjligheter att jobba med olika frågor som är intresserade av eller som det har ju också en inverkan på det dagliga arbetet, om än kanske inte så direkt men indirekt. Till exempel, vi här i Landskrona på att skriva jag och mina medarbetare under året ska skriva en ny biblioteksplan. Och då tittar vi bland annat på hållbarhet och Agenda 2030 som är något som och demokratiaspekten. Och då så kommer vi förmodligen att referera till det här folkbiblioteksmanifestet i vår biblioteksplan som i sin tur kommer att stödja det arbetet som egentligen har blivit sprunget från medarbetarna själva. Så det finns ju olika aspekter hur man definierar att det påverkar det vardagliga arbetet. Och det kan ju vara så att manifest påverkar det dagliga arbetet även om man aldrig har läst manifestet på grund av att det har gått i olika led. Och där också medarbetare kanske har varit med i utformningen av biblioteksplanen som i sin tur har kopplats av bibliotekschefen till det här manifestet. Så det finns ju olika nivåer och aspekter av detta, tänker jag. Jag håller helt med dig om det. Och det är viktigt att du säger det. Och jag blev också glad över Elisabeth Rundqvists iakttagelse efter att ha läst alla de här biblioteksplanerna. För naturligtvis, det tror jag ju med, att det därvid lag har en betydelse. Jag är mest ute efter att liksom ringa in den här eventuella föreställningen om att alla biblioteksmedarbetare nu ska sitta och läsa manifestet. För det tror jag inte att de gör. Men nog kan det bara betydelsefullt. Jenny? Ja, jag vill tacka vidare för att ni har översatt till nordsamiska. Och det är just perspektivet ur användarens synpunkt. Vad är ett folkbibliotek? Och där får ju vi fundera på övriga nationella minoritetsspråk också. Hur vi, där får vi kanske hjälp från vår finska systerförening när det gäller finskan, men vi kan behöva översätta till övriga nationella minoritetsspråk också, vill jag bara nämna. Mm. Har det kommit några fler frågor i chatten, Peter? Eller? Ska vi se. Inga frågor, men Elisabeth Rundqvist påminner också här om just manifestets hemvist inom UNESCO och den liksom, dokumentstruktur som finns där inom och att det finns liksom, en relation till andra UNESCO-dokument, till exempel kring urfolks rättigheter och så vidare. Det här som det större perspektivet helt enkelt. Och hon skriver vidare att det på kommunal nivå har stor betydelse att visa på en internationell enighet kring folkbibliotekens grundläggande principer. Mm. Inga frågor
Nej, intressant kommentar. Nej, och det är också något, nu pratar vi om manifestet i en i norsk-svensk kontext, men sen är det såklart alltid, man får ju alltid med sig att det här är ett internationellt manifest som ska, och att folkbiblioteksverksamhet kan se väldigt olika ut i världen. Det är jag helt övertygad om, det är alla medvetna om, men det är alltid bra att ha med sig också. Jag vet inte, jag har inga direkta fler frågor. Är det någon som har? Ola, räcker man? Ja, jag vill bara passa på också att föra en annan aspekt på tal. Och det är en sak som jag kom att tänka på, eller som jag fick hjälp att tänka på genom att läsa en artikel som jag nu nämner titeln på i chatten. Jag tror att det går att googla den frasen så hittar man den där. Amanda Laugesen heter den som har skrivit den här. Som jag uppfattar för en ganska väsentlig sak på tal. Nämligen, och det är en sån här subtil liten risk tycker jag då. Alltså jag har vid ett tidigare skede, för 12 år sedan så var jag engagerad i mer än nu då kanske i frågor som har att göra med informationskompetens och information literacy och MEEC, den typen av grejer. Och skrev till slut en, eller flera, men framförallt en artikel som handlade om IFLA och UNESCOs guidelines och riktlinjer och dokument kring vikten av informationskompetens eller information literacy för alla människor i hela världen. Och rubriken på den artikeln, den rymde bland annat frågan om huruvida IFLAs och UNESCOs satsningar på det området kanske möjligen kunde betraktas som ett imperialistiskt projekt. Därför att en av våra idéer då i den här artikeln var ju den att man utgår väldigt mycket från en syn på vad som är värt att veta och hur man ska göra för att ta reda på detta som är värt att veta, som har formats i en kontext där man själv är, det vill säga i en västvärldskontext. Ett möjligen banalt men faktiskt reellt konstaterande i sammanhanget är ju det att i södra Sub-Sahara, alltså i stora delar av Afrika, så fanns det åtminstone vid den tiden väldigt dålig internetuppkoppling. Typ 10% av befolkningen hade tillgång till internet. Det har nog ändrats sedan dess. Men framförallt så använder man mobiltelefonen för att anknyta till eller ansluta till internet då. Man läser på ett annat sätt och så vidare. Huvudpoängen dock var ju den att vi behöver beakta den här typen av resonemang kring vilka idéer vi så att säga vill exportera över jordklotet och grunna över för liksom de grundläggande premisserna. Och det görs i den här artikeln som jag nu delade med mig av titeln till, på ett sätt som jag tycker manar till eftertanke kring vad vi väljer att så att säga poängtera och lyfta i ett internationellt folkbiblioteksmanifest. Faktum är att det finns också en skrivning i det här manifestet som jag hajade till på också. Nu har jag fortsätter gnetspåret här nu då. Jag beklagar. Men ett nytt kort stycke i inledningen säger en sak som jag tänker att nej men vadå, det där är ju inte rätt. Nu ska till saken nämnas här att jag har inte varit i alla länder på hela jordklotet och tittat på alla folkbibliotek, men mitt intryck är ju att folkbiblioteken är mer utvecklade på vissa ställen och mindre utvecklade på andra ställen. Jag har varit i flera afrikanska länder och konstaterat att där finns det inte folkbibliotek på det sätt som vi avser när vi talar om folkbibliotek. Här står det då att in every nation, but especially in the developing world, libraries help ensure that the rights to education and participation in knowledge societies och så vidare. Va? Jag förmodar att detta är avsett att förstås som att det är viktigt att detta äger rum. Men här står det ju faktiskt att de gör det. Och det är ju knepigt mot bakgrund av exempelvis min egen erfarenhet av att hur kan de göra det när de inte ens finns? Om ni är med på vad jag menar. Jag vet inte vem jag ställer den frågan till. Jag ville väl mest prata om vikten av att vi begrundar våra utgångspunkter. Jätteintressant. Och vi kan väl också säga det om från vår sida. Vi representerar då den här stående kommittén som har varit med och tagit fram den nya versionen. Då. Men vi kan också säga att ingen av oss har
ingått i den arbetsgruppen inom kommittén som har skrivit. Och vi tycker det är jätteintressant att höra olika aspekter och åsikter om det. Och kommer såklart att ta med oss det till vår stående kommitté där vi diskuterar mottagandet av den nya versionen och så vidare. Så det är jätteintressant att höra. Därav kan vi inte heller svara på frågor om man tänker att om någon önskar svara varför ni tänkt så här och så här, och var kommer den skrivelsen från? Det kan vi alltså inte göra eftersom vi inte har varit med i just det arbetet. Jenny? Jag försökte undvika den där genetinställningen, men nu kan jag ändå inte låta bli när vi är inne på det. Och den här listan som då tidigare var numrerad, nu är den ju bara punktad, så man ska kanske uppfatta att punkterna är lika tunga. Men det, jag noterar ändå det faktum att i den, det manifest som är från 94, där nämns barn i första punkten, men det kommer betydligt längre ner. Som sagt, jag kan mycket väl tänka mig att det är en tanke där, men det och 94 var ju väldigt nära att barnkonventionen kom ju 89, så att jag tror att då var det väldigt fokus på barn, och det där känner jag mig lite oroad över, och jag ska inte fortsätta, alltså det finns flera delar där jag också skulle kunna ha lite synpunkter då, men på något sätt så får man ju också ta det som en helhet och sen hoppas då också att riktlinjerna som kommer av detta manifest kanske tydliggör vissa saker som är lite otydligt i manifestet. Mm. Intressant. Jag tänkte ställa en fråga. I Sverige har vi sett kanske nu att från politiskt håll i vissa delar så kanske det förekommit tillfällen där politiker på olika håll i Sverige har gått in och försökt mer detaljstyra biblioteksverksamhet. Tror ni att ett sånt här, eller att det här folkbiblioteksmanifestet kunde vara en positiv kraft i om man tänker på mötet av sådana av sådana inskränkningar kanske då i folkbiblioteksverksamheten som formas av de som är i professionen. Någon som vill ta den frågan? Ja, jag kan göra det. Ja. Jag satt och letade, för jag, det finns en passage i det här i den i 2022s manifesto, där det handlar om, det står här att the services of the public library are provided on the basis of equality of access for all regardless of age, ethnicity and gender, religion, nationality, language, social status and any other characteristic. Det är ju väntat att den skrivningen finns, men min marginalanteckning när jag arbetade med det här, den är ju att det är väldigt väsentligt att det förblir så i Sverige. Och jag ser faror på det området. Så att jag uppskattar att det poängteras i manifestet. Nu satt jag och kollade det så noggrant så att jag nästan glömde din fråga. Men du frågade om huruvida vi... Ja, huruvida det kanske skulle kunna användas då för om det från att man försöker göra detaljstyra... Ja. Jo, men då så. Då tror jag att jag svarade på din fråga om att peka på den där passagen. Har ni haft något liknande i Norge vidare, eller det är kanske inte lika aktuellt där som här? Det har ju varit, kanske blivit aktualiserats ännu mer, eller kanske utifrån efter vårt val som förra året. Nej, alltså vi har inte haft den typ av offentliga orskifta där politiker har gått och sagt att ja, nu vill vi att de ska sluta med sån och sån, eller det ska man inte ha... skjev uke, altså queer week, det skal man ikke ha. Nei, vi ikke har hatt den type politiske ordskifte, men Elin Golten kan jo kanskje si det om sin doktoravhandling, som handler nettopp om ja, hvilket forhold er det mellom politikk og administrasjon i folkebibliotek. Det er lite offentlig, men kanskje mer under radaren enn vi liker å tro.
Vill du säga något, Elin? Elin har ju då fått tekniken exemplariskt här idag, också en av dem som tidigare nämnt som är med och hostar detta. Det blir väldigt på sparken, men jag har ju sett helt specifikt på detta med arrangemang i bibliotekerna och om detta med att biblioteken är offentliga institutioner, alltså att de är kommunala samtidigt så de ska ha en fri och oavhängig roll. Och att då är en del, jag intervjuar ju politiker och det var flera politiker i bägge de kommunerna jag såg på som såg det som sannsynligt att enten administration eller det politiska nivået önskar att påverka vilket tema. Alltså dersom det var ett tema som var lite populärt bland administration eller det politiska nivået, så var det sannsynligt att biblioteket ville få ekonomiska sanktioner eller mindre påverkningskraft i lokalsamfunnet och så vidare. Så någon små funn, men ganska allvarliga funn i förhåll till detta med en möjlig avgränsning då av rummet som biblioteken har och spela den oavhängiga rollen i då. Lite på sparken, men det var någon av funnen. Tack. Då tänker jag att vi snart ska avrunda detta. Så jag tänker Ola, Jenny, Elvira, also Chen Hong, if you have something, do you want to say something before we I understand if it's been hard to follow because it's been in Swedish and Norwegian, but do you want to say something before we finish this webinar? Yeah, just thank you. I do hear some very buzzwords resonating from all your discussion. I think that we should have more activities like this. And also, I will just inform that the next annual Congress of IFLA will be taking place in Netherlands in August. I think perhaps we can also share the outcomes from this activity and the following and implementation there. And we have an event in the annual gathering. This platform that we can further implement this new manifesto. Of course, UNESCO will be present in that annual Congress as well. Hope all of you will be there too. So keep in touch and congratulations for all the achievements as well. Thank you. Thank you very much. Ja, World Library and Information Congress i Rotterdam i augusti i år. Där kommer vår stående kommitté, som det ser ut nu, i alla fall ha en session som också kommer att handla om folkbiblioteksmanifestet. Så det är något att se fram emot om man ska dit och man åker dit. Och det tycker jag ni ska. Det brukar vara väldigt intressant och bra. Men innan vi avslutar, Ola, Jenny eller Vida, har ni något som ni vill säga innan vi avslutar? Bara tack för att jag fick vara med. Det var roligt. Tack så hemskt mycket för att du var med. Det är samma från mig. Tack för det också, Jenny. Tack Vida. Martin, det har kommit en fråga här i chatten om vi kan skicka ut en kopia av chatten. Och det får vi väl titta på. Det ska väl vara möjligt att göra, antar jag. Jag vet inte, Elin, om du har någon... Det går att ladda ner den. Det går säkert bra. Ja, ja det går säkert bra. Ja, precis. Ja, exakt. Och så vill jag särskilt också, bland alla värdefulla saker som har kommit upp, glädjas över att den språkpolitiska aspekten har avhandlats på det sätt som det har gjorts idag. Både liksom när det gäller det ukrainska, men också de nationella minoritetsspråken. Yes, tack. Då avslutar vi med att tacka alla som har lyssnat och alla som har pratat. Tycker att fint och bra webbinarium. Alltid intressant att höra intressanta åsikter om biblioteksverksamhet och i detta fallet folkbiblioteksmanifestet. Tack så hemskt mycket från vi på Public Library Section och personligen också. Tack så mycket och hej då. Vi ses i andra sammanhang.